Hej hej och välkomna till Figo. Och vi kikar på lite Realm och vi har en borttappad Whitbeat där. Nej, jag är här borta. Du har redan tjuvkikat ditt. Jag var här inne när du hoppar in. Din skurk. Nu kommer jag inte ihåg vad Realmen hette, men ja. Brixton 600, kan det vara det här? Jag går och kollar. Realem. Hallå, Blixten 600. Ja, du ser lite min hade jag. Ja. Det är inte stort, men det är litet. Ja, det är ungefär som... Jag säger inget. Jag säger inget. Det var bara tomma kistor här. Men du, det finns massa saker på väggen här. Ja, det är tavlor, förstår du. Jag smeker mig mot tavlan. Ja, du smeker dig mot två stycken creepers. Eller en creeper och en blomma. Det har inte jag sett förut. Har du tänkt på det? Att det här är samma tavla, fast den ena har blomma och den andra creeperhuvud. Inte samma likadan. Fan, du borde få Nobelpriset alltså. Ja, det vet jag mycket väl. Sitt fortfarande och väntar på min utnämning. Kolla vad... Ja, men du, ditt sympatiska... Ja, jag skulle öppna för dig. Tratt. Här har du någon som har sprängt ett creeper. Ja. Oj, här är det stort hus. Här var det stort. Mycket glas. Oh ja. Det är kanske ett modernt hus. Inte ett skit här inne dock. Jo då. Skelett. Det var två faktiskt. Vi fick ett varsitt skelett. Ja, jag skickar ut han. Nej, men vad fan. Jag slår han i ryggen och han backar liksom. Vad är det för backpedlare? Varför skjut? Ja, okay. Det är nog fel på det skelettet. Han skjuter bakåt. Ja, du, ditt jädra hål. Jag har ett och ett halvt hjärta kvar. Åh, det var roligt. Nej, det hade bara, jag hade bara ett. Och du ser ut som ett gammalt mofflon. Ja, har du sett dig själv hur du ser ut? Oj, här är det någonting. Ender pearls. Väldigt intressant arkitektur, så att säga. Är det lite udda arkitektur? Ja. Den här gillar jag. Lite som våra byggen. Fåtölj i luft. Och. Okej, du, här inne har han riktigt mycket saker i kistan. Ja, här var det lite, fast det ser lite infuskat ut. Wow, det ser jätteinfuskat ut. En stack av varje mat, golden apples, svärd med de fetaste enchanten. Det ser lite infuskat ut faktiskt. Här uppe då, här har vi gamla stugloftet. Åh jädrar vad säng här. Pick a bed. Det är för att man ska kunna ha kuddkrig här uppe. Ja, lord. Lord Kugri... Jaha, okej. Hur kom jag? Yes. Okej, man måste gå ner så. Okay. Jag går ut härifrån. Jag går ut ifrån fuskrummet. Ja, vi kallar det för fuskrummet. Nu håller solen på att gå ner. Skit i solen. Jag går till en enchantingstugan här borta. Skita i solen. Du missar ett rum här förut. Nej. Jo, det gjorde du. Nej, det gjorde jag inte. Här har du mat. Jag tar och lånar lite mat från... Tre stacks diamanter, lite järn och grejer. Okej. Okay. Och det bara låg random sådär ute i den här kistan här inne. Nice! Jag misstänker att han som har servern kör creative faktiskt. Det kan vara så. Men det påverkar ju inte oss, för vi joinar servrar ändå. Eller Realms heter det. Ja, det här var intressant arkitektur på enchantingstugan. Wow! Ja, kom Mordin här vill ge den kram. Farlin. Nej, men vad... Varför? Nu dör jag. Nu skiter jag. Jag dör. Hej då! Ah! Var du tvungen att öppna upp, eller? Nej, jag öppnar inte upp något. Nej, okej. Nu dör jag snart också. Varför ge mig svärdet? Var du tvungen att gå in när det var dag? Är det där ett svärd, tycker du? Nej, det är ett ben. Ja, bra. Jag måste ha lite mat. Random dispenser. Vad är det här vita blocket? Ska det här föreställa någon kyl av något slag, eller? Ja, jag tror det. Ja, en tom kyl. Oj, bara mining här nere just. Grejer. Alltså Ender Pearlsen så här ligger så här random lite varstans. Fortune 3, efficiency 5, unbreaking 3. Ja. Yes. Oj, här har det sprängts lite. Frågan om det är någon som har lekt med dynamit till och med. Lite så kanske i creative kanske. Kanske så kanske. Hopp. Eller? Ja, sen verkar det inte vara så mycket mer förutom Nether då, så vi får väl hoppa in där. Det tycker jag vi gör. Nej, så missar jag hålet. Det tycker du inte om. Nej, det jag faktiskt inte. Det var inte så mycket i akta zombien. Ja, jag ser den. Han slog dig. Ja, det mig. Var. Och det där var... Aha. Kom du in igen? Ja,
Ja, jag är inne. Brukar inte behöva fråga. Du, den där grisen är sur på dig, tror jag. Nej, nej, kolla! Kolla kycklingen! Ah. Nej, du är så dålig. Du är så dålig. Hejdå! Nej! Gud, vad fan blev de förbannade för? Ja, därför kycklingen tillhörde ju en liten. Ja, men herregud, det var inte... Åh, nu är jag rökt. Gud, vad många de var. In i hörnet, in i hörnet. Nej, nej! Trotta! Så kan det gå, om man är noob. Ja, kan jag vara, men jag är inte. Noob. Här var det inte så mycket gjort faktiskt. Fikonsylt, har du käkat fikon med raden eller? Nej, varför skulle jag göra det? Fan vet jag. Det känns ganska lite dumt. Äta upp sina släktingar. Okej. Okay. Ja. Har du varit nere i hålet då? Jag blev nedslagen av en pizza. Bagare? Vad heter de? Zombie Pigman heter de. Jag visste att Z och ett P där. Pizzabagare liksom. Ja. Vilket hål? In i... Never mind, det finns inte så mycket. All right. Jag säger att vi är klara med den här. Ja, det var inte så mycket byggt på det här realmet. Men nu har vi ändå besökt ditt realm. Ja. Vad det nu? Vi måste göra en skylt också. Ah! Gör en skylt åt mig också, för jag är långt bort under jorden här. Vet vad du går och gör? Okej, det här var fel hus. Jag tänkte att jag går och sover först bara. Oh. Så att okay, logga ut om tre... Nu eller? Nej. Loggat ut. Okej. Så, nu kan du... Det var Blixten 600 realm. Ja, det sa vi. Ja, det sa vi. Okej. Det har vi sagt tre gånger nu. Mm. Du joggade för snabbt. Ja, men snälla gosse. Säg inte att jag ska joina ifall jag... Nu ska du joina. Du alltså. Nu ska vi bara hugga ner ett träd. Där var det där huset jag. Okay. Ge mig ett träd. Äter lite kött så länge. Rotten flash. Jag har kommit till ett... Jag undrar om man kan... Ja. Man kunde, han har gjort så att alla kan gå på game mode 1 här inne. Så. Sigen. Nu hugger jag mig uppåt här bara. Så kan man också göra. Tack för creative mode på din server. Tackar, tackar. Woohoo, här kom jag. Vad sätter du den uppe på taket för? Jag varför inte. Sign. Jag tar också en sign när jag skriver. Alltså stämde vår teori om att det hade varit creative. Japp. Hejdå! Så. Och vad fan, sluta med det där. Sätt den inte på min skylt. Ja, men du... Hur? Nu skiter jag i det. Hej då! Hej! Alldeles. Dåliga var det. Okej. Okay. Tar du äta lite chips istället? Ja, men tänk på buken. Åh, oh, fy fan vad gött. Glöm inte att lämna en kommentar. Vill ni ha chansen att vi dyker upp på era realm så säger vi inte när, men ni får gärna bjuda in oss så ska vi försöka få ta oss en liten titt. Mm-hmm. Och bjud gärna in oss om ni har mycket att visa upp. Japp. Yep. Det gillas. Om ni har en tom realm, bjud inte in oss. Nej. Bygg lite först och sen bjud in oss. Ja, tack så mycket för att ni har tittat. Så får ni se ett nytt avsnitt i eftermiddag. Ja! Yes. Hejdå! Hej!